När vi skriver ett program så skulle vi gärna veta vad som sker i Arduinon. Vi skulle vilja ha någon sorts meddelande av själva förloppet och kanske också få värden som våra sensorer läser. Och för det här så måste vi säga till åt mikrokontrollen här att öppna en kanal till datorn. Och det gör man via serieporten. Vi ska alltså ha mikroprocessorn att säga åt serieporten att vi ska skapa en förbindelse via USB-kabeln. Och det gör vi så här. I vårt program i setupen så gör vi en så enkel sak att vi skriver serial.begin och väljer en hastighet och 9600 passar helt bra för det här ändamålet. Och i och med det här, då void är körd en gång, så har en kontakt tagits till datorn. Och i loopen skriver vi serial print line. Och med det här så ska vi då ha mikrokontrollen att skriva om och om igen någonting. Vi kollar att allting är rätt. Den hittar inga syntaxfel och vi kan skicka sketchen programmet till Arduinon. Den är skickad och efter det här så kan vi öppna seriemonitorn. Och nu ser vi att mikrokontrollen skriver hej åt oss. Här ska vi då också välja rätt hastighet. För har vi inte gjort det så kommer det inte att fungera.